Jorden har blivit varmare. Naturkatastrofer som bränder och översvämningar har blivit vanligare. Men här då, längst upp i norra Europa, här har vi en årlig medeltemperatur under 0 grader Celsius. Och mycket av det här känns avlägset. So I'm a scientist and I've been working outdoors basically my entire adult life. I believed, as soon as I understood the science, that climate change was a real threat to humanity. But it wasn't until I moved here 7 years ago that I started to really understand it. Om det vi tagit för givet och om det vi riskerar att förlora.